I den här videon visar vi hur enkelt du sätter upp ett trådlöst LAN för accesspunkter i Alsos cloudplattform NCE Campus. I det här scenariot agerar jag IT-admin i Helsingfors. Det första jag vill göra är att logga in och skapa en ny sajt. Sajten innehåller alla enheter och konfigurationer vi kommer rulla ut i VLANet. Vi väljer design i menyn och sedan site management och skapar en ny sajt. Vi namnger sajten och klickar OK. Vi klickar in oss till sajten, hittar provisioning uppe i menyn och skapar en sajtkonfiguration. Vi börjar med att skapa konfigurationen för enheterna. I ett senare skede lägger vi till enheterna och trycker ut konfigurationen till dem. Vi skapar ett nytt SSID. Vi vill skapa ett gratis gästnätverk som bara ska fungera under veckodagarna och inte på helgerna. Vi vill inte göra några avancerade inställningar just nu utan gå vidare till autentiseringen. Jag vill att SSID ska vara öppet, men användaren ska godkänna mina terms and conditions för att få tillgång till gratis wifi. Jag väljer därför den inbyggda anonyma portalsidan. Vill man använda en annan sida eller extern länk funkar det också. Jag vill säkerställa att DNS:en är öppen så användarna får tillgång till portalen innan autentisering görs. Vi väljer bypass policyn, så om maximalt antal användare är överskridet så avvisar vi den nya användaren. Det är ett gästnätverk så jag vill begränsa hastigheten men fortfarande ge tillräckligt med hastighet för att varje användare ska kunna använda internet. Nu är gästnätverket klart. Nästa SSID skapar vi för de anställda. Om det här nätverket till exempel ska vara för en liten butik. Vi vill att användarnas identitet ska vara verifierade för att komma in och vi skapar därför en .1x autentisering för SSID. Det ska endast fungera på arbetsdagar. Vi använder oss av den inbyggda radiusfunktionen i Alsos NCE Campus-plattform. Vi skapar ingen hastighetsbegränsning då nätet är till för företagets anställda och ska ge snabbaste möjliga upplevelse. Nu har vi skapat våra två SSID:n. I nästa steg utgår vi ifrån att vi har fått leveransen och serienumret för våra enheter. Vi går till Design, Device Management och väljer Add Device. Ponera att vi sitter med en helt ny låda med en ny accesspunkt i handen, en Wi-Fi 6 4x4 accesspunkt. Vi lägger till accesspunkten i sajten vi nyss skapat. Vi kan söka på modellen vi vill lägga till, Air Engine 576121 och väljer kvantitet 1. Vi väljer roll AP, då är det en accesspunkt, och trycker på OK. Vi har skannat serienumret, också kallat ESN, och klistrar in. Vi lägger till en beskrivning på accesspunkten för att göra det enklare för vem som helst i mitt IT-team att till exempel förstå var accesspunkten befinner sig eller om det har ett specifikt syfte, helt upp till er. Vi kan även byta namn på accesspunkten enligt en namnserie, typ eller efter egna önskemål. Det vi rent krasst precis har gjort är att registrera accesspunktens serienummer. Så fort som den fysiska accesspunkten får tillgång till internet så kommer den hitta sin tillhörighet för just våran sajt. Jag packar nu upp accesspunkten ur kartongen och sätter i Ethernet-kabeln och väntar några minuter till enheten har registrerats i plattformen. Jag uppdaterar eller refreshar sidan så ser vi att accesspunkten är registrerad och har fått status normal. Vi klickar in oss på accesspunkten. På den här sidan till vänster så kan man se detaljerna. Vi går upp i menyn, väljer Maintenance, Configuration Result och så kan vi gå in på vår accesspunkt för att bekräfta att all konfiguration har deployats. Vi kan hoppa över till min telefon och testa nätverket. Jag går in i Wi-Fi-inställningarna, hittar direkt gästnätverket som vi kopplar upp oss mot och strax därefter så får vi upp vår portal för att godkänna våra Terms and Conditions. Vi godkänner och klickar in oss med den anonyma autentiseringen. Nu kan jag koppla upp mig med webbläsaren till internet. Det verkar fungera utmärkt. Vi testar butikspersonalens nätverk med radiusautentiseringen. Jag har på förhand skapat ett testkonto i den inbyggda radioservern som bör släppa in oss så snart vi har identifierat oss.
det funkar också bra. Konfiguration och deployment kan man göra väldigt enkelt i Alsos plattform. Har man krav på mer avancerad funktionalitet eller inställningar så kan man självfallet också göra det. Du kan även göra din device maintenance, till exempel mjukvaruuppdateringar eller ladda patchar. Jag går in på Maintenance, File Management, Software Package Management. Här har jag redan den senaste patchen tillgänglig. Jag går då till Maintenance, Device Upgrade och väljer alla accesspunkter jag vill planera uppdateringen för. I det här fallet så väljer jag att de ska uppdateras omgående, men det kan enkelt planeras till efter öppettid eller arbetstid för att slippa servicefönster. I nästa steg pushar jag plattformens mjukvara till accesspunkten. Det tar normalt sett ett par minuter, så vi väntar lite och uppdaterar sidan. Nu ser vi att patchen framgångsrikt har skjutit ut. Och om vi klickar på accesspunkten så kan vi se vilken senaste patchversion den kör. Och i det här fallet så är det PH001, vilket är precis den som jag laddade upp. Nästa funktion vi ska titta på är Campus Insight. Campus Insight är analysverktyget för ditt nätverk. Härifrån kan man se hälsostatus och all-over performance på hela ditt trådade och trådlösa nätverk. Baserat på rapporter från enheten hjälper Campus Insight dig att analysera vad som hänt med enheten och vad som kan ha orsakat problem i nätverket. Du kommer se ett analyserat resultat baserat på informationen Campus Insight har tagit emot från enheterna. Till exempel om vi går till Protocol Trace och väljer en användare som upplever problem. Här är en användare som har försökt logga in på Employee-nätverket och haft problem med Authentication Test när de har försökt ansluta via Radius. Vi kan se att första försöket gick bra och alla steg i autentiseringen med DHCP-servern var lyckade. Det andra försöket är misslyckat. Tittar vi in i detaljer så ser vi att Radiusen tog emot förfrågan men gav avslag och att man inte har kommit vidare till DHCP utan stannat där. Cloud Campus-plattformen föreslår att du undersöker vilket konto man har försökt använda för autentisering. Och i det här fallet så är det exakt det som var felet. Användaren skrev in fel användarnamn eller lösenord. Med Protocol Trace-verktyget så kan du se alla stegen i autentiseringen för att enklare felsöka var problemet uppstod. I Campus Insight kan du se status och KPI:er för ditt nätverk. Till exempel för det trådlösa kan du se radiointerfacet, störningar och eventuella störningar som kan påverka nätverket och upplevelsen på minutnivå. På den trådade sidan för Switch så kan du se prestanda på varje interface och overall CPU eller ramanvändning. I den här videon har vi visat hur man snabbt och enkelt sätter upp och deployar ett trådlöst nätverk och gjort all konfiguration i Alsos Cloud Campus-portal. En av de stora fördelarna är att hårdvaran går att flytta mellan cloud till on-prem mode och tillbaka igen med några enkla steg. Leverans av enheter under corona har varit cirka 2-4 veckor. Alsos plattform kan hantera allt från mindre sajter till stora enterprise-lösningar eller smart city-nätverk. Så utmana oss så hjälper vi gärna till att hitta en lösning på era kunders behov. Vill ni komma i kontakt med mig, hör av er till johan.bjorkman@also.com. Tack och hej!